Good morning, fellow Vikings, and welcome back to... Well, not back. I'm actually going to play Rocket League for the third time I've ever played it, and we're gathered a few people from the Among Us videos that we're going to play with. So, well, enjoy and have fun. I'm going to... Just play a regular game. Very well. I want a request of being on the same team as Alex. I want to be on the team that wins. I get out. Well, it's between Olarens and Goino. Just let me win. Which team should I join? Auto. Auto, okay. Where is Balkan on the keyboard? I don't know. Space or enter? Space, I think. No, that's jump. Okay, then you have changed, I think. I can't switch to it's not. Where is Balkan? One setting I should have put on, we should have had, infinite boost. I like infinite boost because that way I can fly around. There we go. Nice. Oh yeah. Oh fuck! I forgot to change the Discord. Come on, red team. We need better defense. Yeah. Let's go. That's actually a nice shot. Bonato. I couldn't find the ball cam, but now I got it. Oh. Hi. Oh, damn it! How do you do? Oh my gosh. Don't knock the ball to the right side. Yeah, it was. You know, it's a lot more chaotic with the 4v4. Sure is. Oh, yeah. Nice. Get the ball away. Especially when you don't know how to play. You don't know how to play? I am playing with the keyboard. I have no idea how that works. Click to boost, right click to jump. It's so much better. Shift to power slide. Yeah, I got it. Nay. Nice try. And again, nice try. So close. Oh, come on, where's my team? What the hell are you doing all on the other side of the field? Someone made me fly up to the top. Pushed me. There we go. Nice. See, that's what we need to do. No shit. Stop fucking jerking around. Nice. If I just had a controller. It would kick our ass. Oh yes. I? Ooh, someone got blown up. No, knock it over here. Exactly. No! Almost. Uh-oh. I think I had the right idea, just not... No! No! Oh, nice save, dude. That was You're a welcome. Nice save. Oh. You're welcome. Oh, shoot. Yes, please do. Towards the blue goal. Come on. Oh, shit. Yes, get it in. No. Get it in. That's what she said. With that voice, too. Get it in. And I listen. Damn it. Oh, shit. Damn it. Oops. My bad. At least we're doing a little bit better now. Come on. Yeah, the ball is in our side of the court. Okay, oh, that's fuck. Not good. Oh no. Shit! Yes. No. Well, I mean, it's going in the right direction for now. Oh no.
Then we're gonna play some Heatseeker mode. No, that's the best one. That's the definitely best one. I hate that mode. Let's go, boys. Editor Ludwig. Leog. I have to admit, that was pretty good. Yeah, that was a nice shot. That was a goddamn good one. Alright. We can do it, guys. No, you can't. Come on. Fantastic. This game is great because this is like Mad Max if they had like sports in the Mad Max movies. Did they get... No? Okay, I'm starting to get used to... Welcome to the Fury Road! Nice. Fuck! Nice block. It's getting over. Take it in. No! Oh, no, sorry. Ah, oh, what did you do? Yet. Get it in! There we yes. go! No. Oh yes! Absolutely, det där var ditt fel. Ja, jag vet. Jag hade gjort mål ju. Jag vet. That was... Well, you can just go eat at a crowded piece of crap. Du är den enda som gjort mål i laget, så då är det väl efter. Fast jag gjorde ju inte gjorde ett mål, dock. Ja, det är det jag menar. Då är du 1-1 nu. Ja, det är sant, det är sant. Plus come on! 0. Let's do this! God. We still have a chance. Let's not play like those pussy Frenchmen. Oh shit. Take it. Take it. Oh my god. One go right, one. Oh my god. Sorry. Lilian, inte nu. Nej, inte nu, Lilian. Into the middle. No, not that. Oh my fucking lord. No, yes! Nice! No! Slicked! It's okay. We have 14 seconds to tie this up. We can do it, we can do it. Yes. Yeah. That's pretty good. Who's Pentastrike? Yeah. I cannot hear anything. It's Paris. What? Take the ball. I probably should change my name to Paris as well. Just prevent the goal, that's all you guys have to do. Oh! Just make a goal, that's all defense. We have to do. Oh shit. Defense! Oh, oh, oh god, that was so no. cool. Yay! No. That's... Nice. Rematch. Rematch. I said I wanted to be on the team that won. Let's do one more round of regular soccer. Kan du kolla nu när pappa vinner då? Gör så, Ålarens mot Goino. Så får vi se hur det känns med bollen nu då. Ja, nej, men det här kanske kan stämma. Nej då. Kanske. Mm, jaha. Så det är så här funkar. Ja. Så här måste man försvara målet lite mer. Precis. Nu gick jag Rambo, men jag kan vara lite mer försiktig. Och skydda målet. Det var nära. Nej! Stolpe träffar jag. Fast det ska vara... Fast bollen ska kunna gå in lite enklare så här. Det är det som är grejen, att kunna... Mm. Du är inte så glad nu, Wilfred. Hej, gubben. Så farligt är det väl inte vara hos pappa. Jag tycker liksom bollen letar sig lite för mycket utåt. Det ska den inte göra. Träffa stolpen mycket nu. Det var fan inte stolpen, det var mitt i målet där faktiskt.
Ah, for helvete. Ja, den hade ju suttit om det var det du menade, Kenny. Ja, precis. Jag var i målet just då, så... När den satt. Nice. Men är bollen lätt eller tung nu, eller vad har du för inställning då? Själva bollen har normala inställningar i tyngd. Det kan ju vara någon sån grej också. Så. Jag kan ta mig fan inte komma ihåg exakt vilken. Eller så ska det vara curveball och inte beach curve. Ja, kanske, nice. Men det är bara att när den är inställd som beachball, för då ska ju bollen automatiskt vara lite lättare så att den svävar med, och det är så vi vill ha det, för det ska ju vara att man behöver hoppa lite framför målburen och så för att många gånger rädda den. Gubben då? Är det inte kul när pappa leder? Men det är bara att prova en av inställningarna tills. Det blir rätt. Det enda jag som sagt vet är att vi vill inte ha låg gravitation för att, eller hög gravitation. Nej, jag vet. Det blir jättekonstigt. För då kommer bollen liksom knappt lyfta från marken, och det är knappt vi kan göra det heller. Och då är det inte roligt. Jag hade velat köra en match med puck sen. Ja, men det kan, vi kan ta en hockeymatch sen. Där skulle jag säga att det är tvärtom, att där vill man nästan ha hög gravitation. Så ja, att den precis, för annars lyfter ju inte pucken från marken överhuvudtaget. Ja, men du vill ju inte riktigt att den ska göra det för mycket, eller? Skulle jag vilja argumentera för. Det är kul om den kan röra på sig lite. Jo, men jag tycker om du spelar hockeyläget så är det nästan roligare om pucken håller sig så mycket som möjligt på marken. Men då kan vi köra med så här förmågor och grejer som man kan... kriga på det sättet samtidigt. Ja. Yeah. Men vad tänker du flyga? Nej, så där man kan få förmågor. Det finns ju massa olika så här med rapping. Men rumble förmågorna. Ja, precis. Ja. Yeah. Jo, det kan man. Oj, nu grumlar jag lite för mycket. Men det går ju ganska kraftigt under, känner jag. Ja, det är rätt så bra utklassning här faktiskt. För helvete! Ja, faktiskt. Du gör ju bara självmål hela tiden. Ja, det var inte... Det var nog minst andra självmålet som du har gjort nu. Ja, jävla mörk. Den är nästan i mål. Nej, jag bara fumlar runt i min egen målbur utan att få kontroll på bilen. Det var du som gjorde mål igen. Ja. Kom han in nu, eller? Dennis? Jag vet inte. Jaha, det var Facebook. Ja, Linus och sin jävla journalistik. Alltså, han jobbar inte för Aftonbladet, men Aftonbladet måste vara en av de mest lögnaktiga tidningarna i hela Sverige. Ja, absolut. Oberoende socialdemokratisk tidning. Det säger jag inte lite. Nej, det här går fan inte särskilt bra för mig. Alltså, det är ju du som gör mål hela tiden. Var det fjärde i rad nu? Nej, det blir lite svårt att ta igen när han känner jag.
Nej, jag kan det, behöver inte göra mycket, alltså vi räknar ju med... Nej, men båtarna var inte särskilt bra. Du är i vårt lag ju. Båtarna gör ju inte mig någon förtjänst heller, men de är alltså så här, satta på dum svårighetsgrad. Så. De gör ju inte självmål, i alla fall som du gör. Men den där hade ju varit snygg om jag hade räddat den. Ja, det hade kunnat bli trevligt faktiskt. Fan. Det var rätt nära faktiskt. Ja, det var det. Ja. Uff. Ow, ow, ow. Ska gå Rambo nu. Vi har råd med det, tänker jag. Det är roligt då. Och bara flyga runt lite. Oh! Nej, jag träffade den nästan uppe i luften där. Det hade varit så jäkla snyggt. Det är det som är lite kul med det här spelläget, att man kan flyga rätt så bra. Ja, det är jävligt. Det är nu det jag fokuserar lite för mycket på, bara flyga runt som ett rymdskepp. Nice! Ja. Nu gjorde du mål i rätt mål, Bur. Ja, faktiskt. Linus är inne på Discord. Nej, Rocket League snart med. Ja, det var fan på tiden. Ja, det var det sannoliken. Jävla trams. Jävla dumma idol. Mhm. Så att till han legenden och kommer och leverera. Gå hem med det till dig. Ja, han är bra på det. Ja. Det var synd att du kom ner till Trelleborg nu när jag var nere, Kenny. Ja. Jag hade så jävla mycket skit att hålla på med ändå så. Då ser jag. Ja, det är bara ursäkter. Så här så räcker det väl inte hänga med oss. Nej, jag hade en jävla massa skit som behövdes göras. Det är bättre att göra saker som inte är skit. Precis som det bara var skit du hade att göra. Ja, vi var konstant fulla hela tiden. Helvete vad vi drack mycket nu denna semestern. Nej men alltså seriöst, hur många utav dagarna jag var nere var vi ute och drack? 4. Det räcker nog inte. Vi drack ju mer än så. Jag skulle ju säga att vi var i alla fall ute och drack 6-7 gånger skulle jag tro. Det blev ju i alla fall... Ja, och om man nu ska räkna den, det är ju tvivelaktigt om man ska göra det i och för sig. Det var ju mer bara en vanlig vardag liksom. Ja, han har varit lite från och till. Ena stunden är han nöjd, andra stunden är han inte lika nöjd. Det får han ju. Jag pratar med han här lite. Jo, du är ett jävla mål nu. Jag har gjort ett par mål. Nej, han har fel fokus. Han kollar inte på fotbollen. Fan! Back to this, are we? Precis, självmålen. Ja, ni har ju gjort fler mål i egen målbur än vad vi har gjort i eran mål. Nej, jag borde bli matchhjälte. Motståndarlaget. Vad motståndarlaget gör? What? Sådär ja. Hur gick det till? Ja, det undrar jag också. Jag var säker på att du skulle slå bort den där. Jag gjorde det också. Den blev. Åh!
Okej, du var för långt in i målet så du slog den, men... Ett tips, Kenny, när du spelar Heatseekers, stå inte hela vägen in i målbur när du räddar bollen, för att rebounden kommer inte vara tillräckligt för att vända bollen om du står ända inne. Nej, det var det som hände. Tja! Hallå, ja! Hallå! Behöver vi inte få ihop lite spelarna? Vad ska vi spela egentligen? Vi håller på med en Heatseeker-runda här, men vi ska köra lite hockeyläge efter denna. Vad är det? Rocket League. Ja, ja. Han ville bara kramas. Ja, det kändes inte som att han var allt för missnöjd med tillvaron. Vad fan hände med bollen där? Jag slog den från fel håll. I luften. Det blev lite lustig studs på den. Gratulerar, ni vinner rundan oavsett. Ja, jo, det gör vi faktiskt. Oh, sista sekunder. Ja. Jag var bombis på att det skulle sluta där och bara där. Så jag bara... Det är fan imponerande hur man fick den och snurra in från hörnet.